Efasor är en avfärgningsprodukt som avlägsnar en oönskad reflex, en för mörk färg eller en färg som har adderat. Den har en unik formula och genom att välja om du blandar den med hett vatten eller krämoxidant kan du styra om du endast vill ta bort konstgjorda pigment eller till och med de naturliga. Konsistensen gör appliceringen lätt och ger en jämn uppljusning. Det är viktigt att följa de rekommenderade blandning och verkningstider då det varierar efter teknik. Effasor är det ultimata verktyget för en kolorist vid färgförändring.